Och tar trutcher så stannar här till Ransen and Djurhus. Rune Gårdbo och Peter Reinerst. Och Ársins dómari 2009 Peter Reinerst. Ja, hade var ganska det som skulle till att få ett ordentligt flyt till Ársins dómari. Peter, hjärtligt lycka vi här nu. Tack för det. Det du som då bättre flyten hinner, eller vad säger du? Till taskiskia, kanske bättre med bara kramna ner inne. Tycker jag redan går en fina domaren för inte alltid inte. Hur ser det alltid står på att alla ser spelarna det var kvalt är det lätt eller är det kanske inte alltid lätt? Det är mest. Ta blås inte höjder först. Men till öda stått lätt, öda björande och öda gevande just. Nu är det en stor höjder så till Ársins dómari och till du ranns för very Ársins dómari. Hur så kändes det att vara Walter på Sjörikvinne och han som spelar ner och lejer och annars fjällmillar kan vi det ha stöss alla det och alla som redan större distans så alltså kunde. Ja, men det är klappa på helt säkert och det man så glad för det. Jag är så släkt vant att jag har varit någon ohäpnande episoden som är blivna plåstar också när jag går till fjällmillen. Men jo absolut det är klappa helt säkert. Men det kanske möjligt en viberskande orsök att så öppna episoden har vi väntar i fjällmillen, inte bara nämnt där. Jo, det kan sjå det det ska ju ta mig. Jag sände mig upp och det ska jag väl inte. Nej, absolut inte. Det får inte vara 2000 tänkt. Helt säkert. Och hur så vi nästa år blir det du borde nästan finna en god flight och short att leta vid. Det är ganska lika gott. Hur så vi nästa år vi dömer inte det samma som du vill göra. Ja, vi tar ju att nästa år helt säkert. Det gör vi. Och hur snäcka du brukar så en domare på fotbollen. Du ska döma dessna men du ska inte vänja på samma sätt som inne men alltså ska du vill vänjing. Ja, till tungt att flytta hända kroppen till pura säkert. Så det ska rätta en vänjing till och jag brukar inte gå helt kolossalt så men jag har ju ett öde gott backland hemma och det färdigt hänga samman.